Vi vill få ett namn där det tydligt framgår att vi är en kyrka. Vi vill ha ett namn som är vår berättelse och som skapar gemensam identitet, stolthet och engagemang. Vi vill ha ett namn som pekar framåt och inte bakåt. Vi vill få ett namn som uttrycker att vi är rörelse, att vi är på väg tillsammans. Vi vill ha ett namn som signalerar någonting nytt och som inte har en massa negativt med sig i bagaget. Vi vill få ett namn som är attraktivt för de som ännu inte redan är med i kyrkan. Vi vill ha ett namn som berättar vilka vi är, som berättar vad vi vill vara och som vi också kan leva upp till. Det har en positiv klang och rymmer den kristna trons kärna. Alla kan vara med och fylla det med innehåll. Det är ett namn som är begripligt, det är positivt inkluderande och det är så viktigt att det är välkomnande. Det är ett namn som säger, vi finns här och du kan vara en del av det som vi tillsammans vill vara. Det som ska känneteckna livet i kyrkan är gemenskap. Vi är en gemenskap av församlingar och människor som vet att mötet med Jesus Kristus förvandlar mig, dig och världen. Gemensam kyrka. Gemensam kyrka. Gemensam kyrka. Gemensam kyrka.